För redan under första perioden i Linköping uppträdde delar av den stora tillresta Djurgårdsklacken hotfullt. Ett fåtal Linköping-supportrar skämde också ut sig innan poliser, ordningsvakter och Djurgårdens lagkapten Jimmy Ulvestad lyckades lugna ner det hela. Djurgården riskerar nu böter för läktarbråket, men än värre var det som hände efter matchen vid Linköpings resecentrum. Det kommer en hel flock med folk, cirka 100-150 stycken, som breder ut sig i en lina och går mot polisen och kastar sten. De får ta skydd bakom stationsbyggnaden och larmar på förstärkning. De kommer dit, bland annat en bil som svänger in där som inte riktigt vet om vad som händer och som blir överöst med stenar de med. Det kommer dit hundgrupper som också blir attackerade. Till slut så har vi då ett antal enheter där nere som lyckas få bukt med det här då.